Hej! Hallå. Nu ska vi besvara era frågor som ni har frågat oss här på Snapchat. Ja, vi tar en annan fråga. Vad har ni för skidor? Vi har massor med skidor. Ja, vi har massor med skidor. Ja. Men just nu åker Erik på ett par Fölkel som heter Confession. Yes. Och jag åker på ett par Fölkel som heter 108. Och jag åker på ett par Soul som jag inte vet vad de heter. Ja, de heter Soul. Black Soul. Okej, nästa fråga. Vilka av er är brorsor och vilka är inte? Och vem är brorsor i så fall? Ja. Här har vi brorsor. Vi två är Karlsson. Jajamän. Och jag är Wendberg. Men vi är typ som syskon. Hur gamla är ni? Jag är 16. Jag är 19. Jag är 20. Erik fyllde år. Erik fyllde precis år. Det finns en film på det. Ja. Och... Okej, nästa fråga. Har någon av er flickvänner och vem i så fall? Nej. Ingen inte just, nej, inte just all för stunden. All are single and ready to mingle. Yes. Vart bor ni och vart kommer ni ifrån? Alla vi kommer ifrån Saltsjöbaden. Ja, ja, tänk dig, där de spelar in Solsidan. Ja, i Stockholm. Ja. Men Saltsjöbaden, Stockholm City. Och sen flyttade vi till Åre. Ja. Och jag blev ensam kvar, men har nu också ish flyttat hit. And now we're here. Hey. Okay. Nästa fråga. Next question. Är Elis med i Skata? Oj, ja, oj, oj. Det skulle jag säga att han är. Jag skulle också säga att Elis är med i Skata. Ja. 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 Och nu har han åkt upp för att vara med på bild här. Han kände skott. Va? Kändiskål. Nej, jag skojar bara. Next question. Yes. Har ni privata snaps? Ja, det har vi. De här kommer de. Skata Erik. Skata Oskar. Jag heter Skata Elis på Snapchat. Ja, du kan lägga till Instagram också. Skata Erik, Skata Oskar och Elis Karlsson. Jag kan ändra till Skata Elis. Ja, det kan man göra där. Ja. Nästa här. Boom. Hur länge har Oskar och Erik känt varandra? Oj. Vi har känt varandra i hela nio år. Nio år. Nej, nu är det 10, det är 2017. Oh, 10 år. 10 års jubileum måste vi ha. Wow, shit. Då blir det fest. Så här, jag har också känt Erik i 10 år. Ja, det är faktiskt sant. För jag träffade... Vi lärde känna varandra före jag lärde känna Oskar. Det är sant. Mm. För de här gick på samma skola och Elis den bärelsen. Han gick upp och lekte med dem som var lite äldre. Ja, så vi två spelade pingis. Ja. Snälla, sluta inte göra vlogs. Ni är asgrymma. Åh, tack så mycket. Tack så mycket. Här. Hur lärde ni känna varandra? Ja, ni vet ju Elis och Erik nu. De lärde känna varandra i där. Genom pingisen. Och vi lärde nog känna varandra genom fotboll. Ja. Ja, vi spelade fram samma fotbollslag. Ja. Och båda hade lika mycket spring i benen så att vi... Vi fann varandra i att springa. Ja, men det som var så, bra, du var vänsterfoten och jag var högerfoten. Så hade vi varit en kamp. Ja. Och så sprang vi bara över planen och bara passade så här. Så det var genom fotbollen. När ska Oskar köra upp igen? Oj! Ja. Han måste köra upp inom 2,5 månader. Ja, för jag klarade teorin precis. Ja, shit. För annars ja, om man inte gör det inom 2,5 månader, då måste han göra om teorin. Mm, och det lär jag aldrig klara igen. Ja. Så inom 2,5 månader, vi har inte bokat än, ska jag göra det. Jag var direkt, jag blev stressad, jag blev så här, ångestfylld liksom när vi började prata om det. Ja. Okej, byt i fråga. Boom, Mille Näslund. Vem av er är bäst på golf? Golf? Det är jag. Men det är, vi vet att det är jag som är bäst på golf. Men just nu vet vi inte. Det har ingenting med saken att göra. Skitsamma. Jag var bäst på golf, nu är det tävling snart om vem som är bäst på golf. Ja. Exakt. Vad går eller gick ni för linje på gymnasiet? Vi går ekonomi. Vi går ekonomilinjen, men vi har... Studieuppehåll. Yes. Och jag går sammedia. Vad är eran värsta krasch? Och kan ni visa den så fan? Ja. Min krasch finns inte på film. Vi slänger in några krascher så kan som ni få... Erik har gjort. Ja, vi har själva få välja vilken som är värst. Ja, för vi har gjort så många krascher. It's the omen, I keep it 300. Like the Romans, 300 bitches. Vad är det sjukt bra! Jävlar! Sak! Room, bitch. Like stop all that coon shit. Like these niggas ain't doing shit. Like them niggas ain't doing shit. Come on, homie, what happened? Vilka är alla andra som är runt omkring er hela tiden? Oh, gud. Bor de där med er? Jakob Eriksson. Det är krulligt hår. Han ser ut så här.
Han bor här, typ, ibland, ganska ofta. Lite när han känner för det. Ja. Men han bor egentligen i byn. Sen så har vi ju Anton och Edvin. Edvin. Ja, det är... Anton, det är han som Vällans högljud. Och Edvin, det är Edvin alltså är Roastmaster. Roastmaster. Han är också ganska högljud. Ja, det är han. Men de hyr i alla fall varsitt rum här, högst upp. Så vi är fem pers som bor här. Sen har vi en till som också är med ganska ofta. Och det är ju Edvin. Ja, Edvin Olsson. Yes. Edvin Olsson, ja. Han ser ut så här. Och han är jävel på att åka skidor. Ja. Han är jätteduktig. Hur kom ni på namnet Skata Sweden? Det här frågan, Olle. Det finns faktiskt ingen förklaring. Nej, det finns ingen förklaring för vi har ingen aning. Det här kom ju typ till för 6 år sedan. Namnet. Ja, något. Det är länge sedan. Ja. Men nu har vi Skata Sweden. Och så har vi Mad Friday. Och Mad kommer ni få se i framtiden. Ja, men det är i alla fall musik, akrobatik och dansträningar. Kan ni sätta upp ett mål när ni har tagit er till 1500 sub? Uff. Jag vet. Ja, nu kommer vi mycket då. Det finns så många dumma idéer. Välkomna in i stugan! Hej. Oj! Oj, hej! Hej, hej! Hallå! Jag är jätteglad, Okej, frågan vi... Alltså, de vill att vi ska sätta upp när vi når 1500 subscribers. Då ska vi, någon utav mig, Erik och Elis, liksom... Göra någonting. Vad ska vi göra? Ja, det kan vara socialt jobbigt. Jävligt penis. Det kan... Bara naken. Så ni får liksom... Håll dig ute i poolen. Typ. Ja. Sån grej liksom, eller? Mm. Sån plöjgrej bara. Ja. Mm. Äta hundbajs. Tack med den. Den vill vi inte göra. Fan. Vad gör det behöver väl inte vara så svårt att hitta på något. Okej, men ska vi göra tre saker för vi är tre personer? Ja. Och så lottas vi om vad man ska få göra. Ja, okej. Nu blir det jobbigt. Okej. Okej, jag har en idé. Man ska försöka få någons nummer medan man går runt i tofflor och morgonrock på Ica. Tofflor och morgonrock på Ica? Elis. Då handlar det ändå om självförtroende liksom. Okej, det är en. Där är min utmaning. Elis, nu får du komma att på det. Att aldrig kliva på liften, att man bara står kvar i liftkön. Gud, men det är ju de här gondolerna när det blåser mycket och så här, man går in och bara nej. Så att de åter blir tuffiga hela tiden. Men gud. Min blir lite vad man gör det till. Man kan ju briljera och det kan gå åt helvete. Ja, visst, man kan glida in. Men Elis går ju åt helvete hur man än gör. Det är bara så här. Vad händer om man tränger förbi hela ICA-kön? Man snikar ICA-kön istället för bräcke. Ja, precis. Man snikar en kön. Jo, den är svinbra. Oh. Vi behöver ju någon idiot som gör de här grejerna åt oss istället så vi bara kan filma. Anton! Jag hörde! Nej, men sånt där är inte. Jo, aldrig. Va? Ja, bra idéer allihopa. Ja. Nu har vi möte och Erik får avsluta då. Hej då.